tandkräm där på det här. Ja, en sån här snow seal. Det är ganska tacksamt att jobba med, för det är ganska löst. Gå och dra ut ordentligt här. Det är skönt om det är vattentäta från början. Mm. Men jag ska verkligen trycka på mycket vax och impregnering. Ska vi se om vi får till det här. Sömmarna i alla fall. De går högt alltså. Fan, det där borde räcka. Ja. Vi kommer inte vada över knäna ändå. Så. Nej. Nej, för då kan vi lika gärna paddla. Precis. Det är när det är lågt vatten liksom. Kan man dra åt dem på två ställen. Och under sidan då har du någon form av lite kraftigare förstärkning. Oh, jajamän. Ja, just det. Men säg att det är smältvatten från en glaciär där. 4-5 grader varmt. Ja. Det är ganska skönt att slippa ha det precis på, ja, absolut på bar hud. Alltså, men att det är någonting emellan. Precis. Bara köra någon vattentät line där, packpåse, ja, eller någonting. Ja, någon plastpåse eller vad som helst tror jag. Ja, det är bra. Se till att man inte trampar av dem.